Låt oss då lyfta upp våra hjärtan till Gud och lyssna på dagens heliga evangelium. Lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn och lär dem att hålla alla de bud som jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Och nu, förstår ni, varsågod och sitt. Så kommer dagens predikan att framföras av konfirmanderna. Hej och välkomna till dagens program Svamlan. Med mig, Amos Svamlan. Dagens program är ett specialprogram på temat Möte med Gud. Kvällens gäster har nämligen alla träffat Gud i egen hög person. Jag talar förstås om Jesus. Mer specifikt ska vi prata om några kvinnor i hans liv. Kvinnor som alla har fått sin liv förvandlade efter mötet med honom. Vi har kvinnan från Sykar som kom till brunnen med krökt rygg och gick rakryggad därifrån. Vi har syskonparet Marta och Maria, där den ena bara gör och den andra bara hör. Åtminstone enligt er själva. Mångbarnsmamma Miriam kommer hit och berättar om hur vi, alla, enligt Jesus, måste bli som
barn för att komma in i Guds rike. Slutligen har vi med oss kvinnan som troligen känner Jesus bättre än någon annan människa, Maria, Jesu mor. Men nu, hon vågade inte visa sig i offentlighetens ljus innan hon mötte Jesus. Nu berättar hon för alla om sitt liv, om sitt livsförvandlade möte med Jesus. Ta gott emot Sara von Sykar. Så Sara, brunnen var den plats där ditt liv förändrades för evigt. Ja, det stämmer. Hur gick det till? Det var så här. Det var en helt vanlig dag och jag skulle gå och hämta vatten vid brunnen. Eftersom att jag inte var så omtyckt så gick jag dit på den tidpunkten då ingen annan var där. Varför var du inte så omtyckt? Jag har syndat väldigt mycket i mitt liv. För det är tittare som inte vet vad synd är. Kan du förklara det? Ja. Tänk dig att du gör något som varken är bra för dig själv eller någon annan. Det är väl en ganska bra beskrivning. Så vad hände vid brunnen? När jag kom fram till brunnen så satt en judisk man där. Först blev jag lite rädd och osäker eftersom att judar och samarier inte riktigt tycker om varandra. Men han frågade om jag kunde ge honom något att dricka och jag gjorde det. Vi började prata med varandra och efter ett tag så började han berätta saker om mitt liv som han inte borde veta. Och då förstod jag att det var ingen vanlig människa som jag pratade med. Och då berättade han för mig sen att han var Jesus. När det hände, vad kände du då? Vad tänkte du? Det är klart att det gjorde ont att höra sanningen om sig själv, men samtidigt var det ju skönt att få veta att det fanns förlåtelse även för en sån som mig. Så nu vill jag berätta det för alla som jag träffar, att han finns där för alla oavsett vem man är och vad man har gjort. Vilken stark berättelse, Sara. Tack för att du kom hit idag och delade den med oss. Dröj kvar här så ska vi strax få veta mer om andra kvinnors möte med Jesus. Och nu, de omaka systrarna som också var två av Jesus närmaste vänner. Ibland har de skämtsamt kallats för systrarna Gör och Hör. Vi säger välkommen in till syskonparet Marta och Maria. Marta och Maria. Vem gör och vem hör? Ja, jag hörs då mest och jag gör även mest. Och det är jag som hör fast ingenting gör, enligt min syster i alla fall. Och hur fungerar det i vardagen? Ni bor väl ihop, inte sant? Ja, vi bor då i ett litet hus tillsammans med vår bror Lazarus. Det funkar väl helt okej, antar jag. Jag gör väl mest i hushållet, min syster inte så mycket. Ja, fast du gör ju för mycket tycker jag. Jag vet att du och Jesus tycker det, men jag tycker inte det. Okej, vi byter ämne. Ni är här för att ni vill berätta om Jesus, eller hur? Jo. Så, vad vill ni berätta? Att han brydde sig mer om insidan än utsidan. Men, alltså, lite ordning måste man ändå få. Alltså, Sara, jag måste få fråga. Hade Jesus hela och rena kläder på sig och hade han ordning omkring sig? Ja, jag minns det. Jag tänkte inte så mycket på det. Men jag kommer ihåg att man ville höra mer av det han sa, för det var så ärligt. Precis, där hör du Marta. Jag tror vi ska gå vidare till nästa gäst. Tack Marta och Maria för att ni delade era erfarenheter med oss. Nästa gäst är en kvinna som är van vid att sätta barnen främst i rummet. Hon är... Barnkärnor som hon är blev hon extra glad när hon fick veta att Jesus framhöll barnen som exempel och förebilder för tron på Gud. Ta gott emot mångbarnsmamman Miriam. Miriam, du har alltså barn? Jajamän, många. Och så tar jag hand om mina systrars och grannars barn också. Och du var med om något väldigt ovanligt när du mötte Jesus, inte sant? Jo, det kan man säga. Så vad hände egentligen? Jo, så här var det.
Jag och några väninnor var på väg till Ikea på andra sidan Jordanfloden. Ikea? Ja, Ikea. Israels kvinnors ekiperingsaffär. Vi skulle köpa lite syopton självkläder. Och på vägen dit passerade vi Jesus och hans lärjungar. Och eftersom vi hade hört mycket gott om Jesus så ville vi att han skulle be för våra barn. Gjorde han det då? Ja, men inte direkt. Hans lärjungar tyckte inte att barnen hade något med honom att göra, så de hindrade dem. Men då sa Jesus, låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som dem. Och så sa han att alla måste ta emot Guds rike som ett barn. Men betyder det att man måste bli barn igen fast man är vuxen? Nej, inte på utsidan, men på insidan. Barnen är nyfikna, tillitsfulla och glada över livet. Det är så Gud vill att vi människor ska vara i relation till honom. Man kan vara som ett barn utan att vara barnslig. Det var så jag kände mig också. Jesus pratade med mig som ett barn. Så Jesus visade inte bara stor kärlek och öppenhet mot de som har misslyckats mycket med livet, som du beskrev, Sara, utan även mot barnen? Ja, Jesus har ett stort hjärta för alla människor som tar honom på allvar, oavsett hur stor eller liten man är. Fantastiskt. Miriam, tusen tack för att du kom hit och delade din berättelse med oss. Vår reporter Niklas har varit ute och frågat om Jesus. Som vanligt går åsikterna isär om vem han var och vad han stod för. Se er själva. Om jag säger Jesus, vad tänker du då? Det måste vara Guds son. Ja, okej. Ja, okej, okay. Jag hittar en skogshuggare. Ja, okej. Okay. Är du med på att svara på en fråga? Ja, ge det om då. Jo, men alltså om jag säger Jesus, vad tänker du då? Ja, jag har jobbat i 35 år i skogen. Och där har jag aldrig fått träd över mig. Lars-Erik, fokus! Ja, vill du gå vidare på det eller tänker du bara? Nej. Fortsätt. Nej, men hörde du, då hade aldrig fått en träd i huvudet på mig, men jag måste ju vara farbror Jesus eller Gud eller vad som helst. Någon av de där två gubbarna uppe i himmelen som har hållit koll på mig. Jo. Tack för att du tog mig tid. Jo, varsågod. Hej, får jag ställa en fråga till dig? Jajamän. Om jag säger Jesus, vad säger du då? Jajamän. Okay. Du har det? Vill du berätta om den upplevelsen? Ja, det var så att när min mormor var sjuk, då bad jag till Jesus. Och han svarade och sa att det blir bra. Och då var det bra. Men vilken grej! Jajamän. Häftigt, så du tror på Gud? Jajamän. Ja, men härligt. Jajamän. Tack för din tid. Vi har kommit fram till programmets sista gäst. En ovanlig och oväntad graviditet höll på att kosta henne ett äktenskap. Hon är gudsmodern som tillsammans med Josef tog sig an uppgiften att uppfostra Guds son. Idag är hon här med oss för att berätta om både glädjen och sorgen att vara Jesu mor. Här är Jesu mor, Maria! Maria, du är alltså Jesu mor. Ja, det stämmer. Vad tänker du när du sitter ute i kulisserna och hört berättelsen ser om Jesus från de andra kvinnorna som sitter där? Jag tänker att jag är både stolt och glad över att vara mamma till Jesus. Han har fått betyda så mycket för så många, även fast det har varit ganska tufft. Ja, berätta gärna mer om det. Jesus kom in i bilden på ett minst sagt ovanligt sätt, inte sant? Ja, det kan man lugnt säga. Jag var väldigt ung då och jag och Josef hade inte riktigt börjat leva fullt ut tillsammans, om du förstår vad jag menar. Awkward. Ja, jag tror det. Vi ska gå vidare. Men jag läste någonstans att du blev kontaktad av en engelsman som talade om för dig att du skulle bli gravid. Stämmer det?
Engelsman? Varför skulle en engelsman kontakta mig för att säga det? Han pratade engelska. Men det var ju ängla engelska, inte ängel engelska. Det var ju en ängel som sa till mig att jag skulle bli gravid. Och så kom Jesus. Ja. Ja, hur var Jesus som barn? Tja, alltså, han var väl som vilket barn som helst till en början, men vi förstod ganska snabbt att det var något speciellt med Jesus. Han sa att hans rike inte var av denna värld, och det stämde verkligen. Det hände alltid någonting omkring honom. Alltså Maria, jag måste få fråga. Var Jesus ordningsam när han var liten, eller kom det när han blev äldre? Jag vet inte riktigt om jag tänkte så mycket på det. Vi var ju inte så rika, så vi hade inte så mycket som man kunde söka till med. Du Maria, jag måste bara få fråga. Var han lika bra på att genomskåda era lögner och fasader som han var på att genomskåda mina? Ja, det var han. Och det var väl en sak när han gjorde det med oss hemma. Men när han blev äldre och började göra det med andra människor som inte tog lika bra som oss, fick han konsekvenser. Var det det som till slut gjorde att han blev dömd och korsfäst? Ja, tyvärr. Ja, korsfästning måste ju vara fruktansvärt att se på. Hur kände du när du såg honom där på korset, avklädd och misshandlad? Det var fruktansvärt. Jag minns att jag inte kunde sluta grina på flera dagar. Det gjorde så ont. Han sa ju bara som det var. Även fast sanningen ibland gör ont, så måste den ju ändå sägas. Och allting som Jesus sa och gjorde, gjorde han i kärlek. Saknar du Jesus? Det är klart jag gör. Men hans väg var redan bestämt från en början. Han sa att faderns vilja var viktigast. Och det försöker jag att öva mig i att tänka varje dag. Maria, det har varit fantastiskt att ha dig här. Tusen tack för din öppna och ärliga berättelse. Tack ni andra också som har delat er berättelse här idag. Vi är tillbaka nästa vecka med apostlarna Petrus och Paulus. De berättade då om medgångar och motgångar i deras arbete med evangeliet. Och så möter vi Jesu bror Jakob som berättar om hur det var att växa upp i skuggan av Jesus. Vi ses nästa vecka. Hej! Predikan har vi fått höra idag. Många spännande berättelser och livsöden tänker jag vi har fått ta del av. Vi som jobbar med konfirmandarbetet, det är ju jag och Helene och Andreas som är anställda i församlingen. Men vi skulle inte kunna ro det här i land utan de många medhjälpare som vi har. Hjälpledare som är med, yngre ledare. Jag skulle vilja att ni ställer er upp och vänder er om så församlingen får se er och tacka er också och ge er en applåd för att ni har hjälpt till det här året.
Ni är så värdefulla och viktiga för det här arbetet. Vi har alla våra favoriter. Och jag har en favoritpoet som har sagt så här. Två sanningar närmar sig varann. En kommer inifrån, en kommer utifrån. Och där de möts har man chans att få syn på sig själv. Det här är ord från Thomas Tranströmer. Och han är en av mina favoritpoeter. Och jag tänker att det är en ganska bra sammanfattning av konfirmationstiden och konfirmationsläsningsåret. Därför att från ena hållet så kommer ni konfirmander med era sanningar, era erfarenheter, era perspektiv och era liv. Och från andra hållet så kommer kyrkan och kyrkans tradition med sina sanningar, sina erfarenheter, sina perspektiv och sitt liv. Och så möts de här korsas. Och i skärningspunkten så bildas ju just passande nog också ett kors där de här möts och korsar varandra. Och vi tror att det är där vi ytterst sett får chans att få syn på oss själva. När vi får se på korset. Det är därför som Jesus Kristus är i fokus i allt det vi gör och säger. Det vi tror på. Han är liksom den här tolkningsnyckeln som får att låsa upp det här låset till att förstå vad den kristna tron handlar om ytterst sett. Han är stjärna och kärna, brukar man ibland kunna säga, i den kristna tron. Den som tydligast visar vem Gud är. Och det fick vi också höra om här i er predikan. Hur det kan ta sig uttryck. Och i det här mötet, när vi får syn på oss själva, så har vi alla liksom möjlighet att få chans att få syn på vår uppgift och vårt uppdrag i den här gemenskapen, i den här kyrkan, i det här sammanhanget. Och idag så ges ni möjlighet att få bekräfta den här tillhörigheten till Gud, samtidigt som Gud bekräftar sin tillhörighet till er. Det är en dubbelsidig kommunikation och en ömsesidig och dubbelsidig bekräftelse. Gud bekräftar sin tillhörighet till er och ni till Gud. Och det här betyder inte att ni har förstått allting, eller att ni vet allting, eller att ni kan allting. Att ni har ställt alla de frågor som går att ställa om tron och om livet. Det handlar inte om att ni har fått svar på alla era frågor som ni har kommit med när de här har mötts. Det har inte jag heller fått i min livsvandring. Det kommer hela tiden nya frågor. Det kommer ni också erfara. Det betyder kanske till och med inte ens att ni kan skriva under för att ni har förstått allting och hur det hänger ihop. För så är det också med oss människor. Nya svar genererar nya frågor utifrån nya erfarenheter och så vidare. Men det ni gör idag, det är att ni säger, den här riktningen vill jag gå vidare i livet i. Den här riktningen vill jag gå vidare i livet i. Att ni vill fortsätta tyda livet på dopets grund, som det så fint heter i Svenska kyrkans konfirmandriktlinjer. Livstydning på dopets grund. Att tolka livet med dopet som utgångspunkt. Och så ska vi strax få be för er. Be om den helige andes kraft och vägledning. Och det finns ju många liknelser i Bibeln som Jesus använder. Många av dem är ju agrara, alltså har med jordbruk och sånt att göra. Och det var ju sin tids liknelser. Skulle det här vara aktuellt idag så kanske han skulle ha använt mer tekniska liknelser. Jag brukar ibland tänka att tänk den helige ande som ett bra 4G-nät med full täckning. Ständigt närvarande att koppla upp sig mot. Varje dag kan ni koppla upp emot det här nätet och hämta kraft och vägledning och inspiration för era liv. Och det är ett löfte som vi har, som vi får i dopet och som ni också får bekräftat idag. Ni behöver aldrig gå ensamma. Precis som vi hörde i sången, Gud, du är alltid nära mig. Det är det löftet som vi får ta med oss från idag. Kära konfirmander och vänner, får jag säga, som har lärt känna er under det här året. Ni är kallade att följa Jesus Kristus. Ni är burna av hans kärlek. Och ni får hämta kraft i Guds ord, i nattvarden och i bönen.
Lev öppna för Guds ande så att ni varje dag tar emot vägledning och hopp hur ni än har det. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Grip du mig, helige Ande, drabba mig låga klar, visa vägens riktning, ge mina frågor svar. Rör vid mig, helige Ande, rör vid Jag har